Han är änkling och gammal och skallig och krokig. Han är hård emot folk, grinig och gnidig. Ja, så tog jag den, ja, så då var jag tokig. Och tvida i Snålhans, och tvida jag tvida. Och förresten har Snålhans en barn. Men så näggem jag tar. Men ändå när jag tänker på gården och grödan och de smällfeta svinen och de mjölkstinna korna och vad fattiga jäntor får slita för födan och till klära på kroppen och lära till skorna. Ja, då tänker jag alltid som så. Kanske jag, kanske ändå. Nu förstås är det sant att jag lövat en annan att bli hans. När han kommer tillbaks ifrån Atlanten, han är ung. Han har knöllriga lockar i pannan. Han är fin så han skiner, den fattiga fanten. Ja, jag tror att jag höll han en kär. Är man blott på det här. Men ändå kan jag inte låta bli att tänka på den ståtliga stugan där kittlarna blänka. En får dragas med gubben och jänka och jänka. Han är gammal och sjuk och till sist blir en änka. Det är mycket att få, det är synd att försmå. Det är syndigt att låta det gå. Det är sant, det är svårare synd att bedraga den bundit sig vid. Den är lövat sig heligt och det känns som en repa en aldrig kan laga. Och mitt hjärta står still och mitt huvud blir deligt. Och tänk det känns som vore det gråt i min hals när jag tänker på. Men den gubben han kommer mig aldrig ur sinnet. För hans preppade skåp och hans svällande sängar. Och jag kan inte glömma det silvret och linnet. Och hans kor och hans får och hans svin och hans pengar. Ja, jag tror att jag tar, jag tror att jag tar. Men man så hade Adertsson barn. Mina damer och herrar, den oförlikneliga Monica Zetterlund. Tack så mycket, Monica Dominique. Jag kanske ska tala om att vi ska sjunga och spela en sång av Blossom Dearie. Hon har alltså komponerat den, men Tage Danielsson har skrivit texten. Jag tycker att den passar väldigt bra idag. Den heter nämligen Hej man. Hej man, hör på mig man. Var du tjej man, skulle du tacka nej man, om en karl sån som du kom och fråga. Får jag lov? Aldrig skulle du våga. Du förstår man, stripigt hår man. Går ej an man, om man inte är man. Man, om du var tjej kunde du ej stå mot en vägg fullt som ett ägg. Yr din knopp, bjöd någon upp, fick han en propp. Nej, nej, om du vore en tjej man. Tänk om du man vore fru man. Då fick du man inte sitta som nu man. På en krog med din trindalikam.
inga bord, lilla dam. Men så försvinn man, ingen gin man, kväll och spinn man, hem och titta på lin. Om du var brud, herre min gud, fick du vara kan, ta stenogram, fast du var mens, din kompetens, trodde den känns likadan. Om du heter Susanne man, och får rungar ibland man, och när pappa försvann man, och du grät lite grann man, kanske inte du hann man, ta det jobbet du kan man, är beskrivningen sann man, ska vi trösta varannan. Vi får ta't som en man, man. Tackar. Jaha, Christer Andersson är det som spelar tenor idag. Och vi tänkte fortsätta med en låt som heter All the things you are. Och vad det lider så kommer vi också att få hjälp av Monica Zetterlund. Thank you.
köper och samlar saker som bara ligger och dammar och ger bekymmer, visst är det riktigt sig. Varför ska du då gå kring och sörja? Nej, låt oss ta det hela från början. Kasta bekymren och låt mig hjälpa dig. Du har det mesta jag behöver. Det borde vi väl göra något då. Du har en satans massa klöver, en bil, en villa och en rätt saftig båt. Kom, låt oss dela allt, det ska gå lätt. Och på ditt konto ska vi nog få sprätt. En dag ska jag slå dig med häpnad. Ja, en dag ska du bekymren bli kvitt. När allt det där du har blivit mitt. Jag såg en spalt i ett negermagasin om någonting som gör en neger fin. Jag såg en spalt i ett negermagasin om någonting som gör en neger fin. Annonser för ett särskilt kräm på varje sida. Krämen gör kind och manna vita. Man blir glad och lätt i sinnet, fin och vit i skinnet. Men i vita blaskor som man ser varenda dag finns annonser av ett annat slag. Man kan tro att de vita har velat skoja, men de vill bli svarta med sololja. Men för springer hit och dit, och jag undrar vart. För han som är svart, han önskar bli vit, och en vit kärring önskar bli svart. Negrernas tidning jag bläddrar i, såg annonser med garanti.
Negrarnas tidning jag bläddrar i, såg annonser med garanti som gör ett lockigt hår rakt och gör det till folk med klass och smak. Så varför se ut som i krulligt hår? Här får det ett vackert spikrakt hår. Men se till alla moderna skönhetssalonger, går vita kvinnor 50-11 gånger. Då sitter där mest hela dag för att göra rakt hår, lockigt som fan. Men för springer hit och dit, och jag undrar var. För hon som är svart, hon önskar bli i vit, och i vit går det önskar bli svart. En flicka i Afrika, hon sa till mig, Missis du var en magerlack tjej. Flickan i Afrika, hon sa till mig, Missis du var en magerlack tjej. Jag ser på mig för jag var mager för. Nu fastnar jag i min egen dörr. Nu hoppas jag ni vet det. Svarta män älskar er om ni är feta. Längre norrut brukar kvinnor all sin kraft på att äta sallad och morotsaft. Ja, de lever på blommor och blader. Undra på att folk får spader. Men de springer hit och dit, och jag undrar vart. För han som är svart, han önskar bli vit, och en vit kärring önskar bli svart. Rysligt slöseri med denna väldiga energi. Det är ett rysligt slöseri med denna väldiga energi. Om de svarta har överflöd på pigment, de vita har för lite sortiment. Köp inte krämor alla dagar, ni som vill ändra färg på era magar. Det enda helt kloka är att handla gifta med neger och älska varandra. Han ger dig lite granna svartet av sitt, du ger honom lite granna vitt. Men för springer hit och dit, och nu vet jag vart. För hon som är svart, hon går till en vit, och en vit kvinna går till en svart. Men visst,